I den här filmen medverkar Martin och Caroline från Fråga Tågexperterna. Om du undrar något om tåg eller järnvägar så kan du gå in på fråga.tågexperterna.nu. När ett tåg kommer fram till slutstationen måste det oftast köras bort för plattformen behövs för andra tåg. Idag kommer tåget in på spår 3 i mitten av kartan och ska parkeras på spår 9 ute till höger. Men innan vi kör dit ska vi flytta loket från ena änden av tåget till andra, så kallad rundgång. Vi börjar med att koppla loss loket från vagnarna och kör sedan framåt förbi växlarna så att vi kan byta riktning och köra runt vagnarna på spåret bredvid, spår 2. Vi fortsätter förbi växlarna i andra änden av stationen för att byta riktning en sista gång och köra in på spår 3 där vagnarna står för att koppla ihop loket igen i andra änden. Och nu ska ni få se hur det går till i verkligheten. Tåget bemannas med 2 personer, en lokförare och en ombordansvarig. Lokföraren kör loket och brukar vara den som kopplar till och från vagnar, även om en del ombordansvariga också har behörighet att göra det. Den ombordansvariga ansvarar för resenärernas säkerhet och kontrollerar även biljetter. När tåget stannat stänger föraren av dörrförreglingen och därefter går det att öppna dörrarna. Den ombordansvariga kontrollerar att alla klivit av och låser dörrarna medan föraren kör runt loket. Den första vagnen efter loket är lite speciell idag. Det är nämligen en manövervagn. Det vill säga en vagn med en förarhytt i. För att kunna koppla av loket måste man först trycka ihop. Man sätter till bromsen på vagnarna, lägger i backen på loket och kör emot vagnarna så kopplet inte längre är spänt. Därefter sätter man till bromsen på loket också och nu kan man gå emellan och koppla isär. Först ut är högspänningskabeln, den så kallade tågvärmen, som försörjer vagnarna med värme och ventilation samt batteriladdning. Nästa kabel är signalkabeln som bland annat överför högtalarutrop. Längst ner finns tryckluftsslangar för att styra bromsen. Det går en tryckluftsledning genom hela tåget och skulle det bli något avbrott på den så luften läcker ut, då kommer tåget automatiskt att nödbromsas. Att koppla isär går ju lätt och smidigt på sommaren, men på vintern kan det ta betydligt längre tid när allt det här är indränkt i is. Här nere finns förstås också själva kopplet, som är det som håller ihop tåget. I Sverige, liksom större delen av Europa, har vi skruvkoppel. Vid det här laget borde alla resenärer ha hunnit kliva av, så den ombordansvariga börjar gå igenom vagnarna och kollar så att det är tomt och att ingen har glömt kvar något. Lokföraren har fått klartecken från fjärrtågklareraren och kör iväg med loket. När vi utför en förflyttning inne på en station, oavsett om vi har vagnar med oss eller inte, så heter det inte tåg utan det är växling. Här till vänster ser ni för övrigt vårt kontor i det grå huset. När man kör växling ska alla huvudsignaler normalt vara röda och det är istället de mindre signalerna, dvärgsignalerna, som man går efter. Dvärgsignalen har alltid 2 lampor tända och de sitter normalt till vänster om spåret de gäller för. Just den här sitter dock till höger och det är därför den har en pil på sig. 2 lampor i rad, vågrätt, betyder stopp. Så här ska vi stanna och byta riktning.
Loket har en förarhytt i vardera ände, så för att byta riktning behöver vi bara gå igenom maskinrummet till den andra hytten. Den här dvärgsignalen visar lodrätt och det betyder rörelse tillåten, fri väg. Det innebär att alla växlar ligger rätt och att det inte finns några hinder på vägen. Nu åker vi genom stationen på spår 2. Våra vagnar står alldeles till höger om plattformen, spår 3. Och allra längst till höger finns spår 9 där vi ska parkera hela tåget sen. Det som bullrar lite extra i bakgrunden just nu är lokets kompressor. Den startar automatiskt lite då och då för att hålla trycket på rätt nivå. När vi kör växling är det max 30 km/h som gäller. Dock aldrig fortare än att man kan stanna på siktsträckan. Den ombordansvariga har nu gått igenom alla vagnar och hon har låst alla dörrar så tåget är redo att parkeras. Spåret till höger är spår 3, så nu behöver vi bara köra förbi växeln så vi kan byta riktning och köra in på spåret där vagnarna står. Det gula på marken till höger om spåret är baksidan på dvärgsignalen som gäller åt andra hållet. Vi behöver köra förbi den också så att vi kan få signalbeskedet rörelse tillåten när vi har vänt. Dvärgsignalen visar nu snett vänster som betyder rörelse tillåten, hinder finns. Och det är ju våra vagnar som utgör hindret. Det gäller att anpassa farten så man kör emot vagnarna väldigt sakta. Vagnarna har bromsen tillsatt sedan tidigare. När man fått kontakt med vagnarna så trycker man ihop med mer gas. Dags att koppla ihop. Det sker på samma sätt som när man kopplar isär fast i omvänd ordning. Så vi kommer att börja med kopplet, tryckluftsslangarna, signalkabeln och slutligen tågvärmen. Nu väntar vi bara på att dvärgsignalen ska slå om från vågrätt till lodrätt, alltså rörelse tillåten. Det kan ta en stund om det är många tåg i vägen.
Nu ska vi ta med oss alla vagnar, köra framåt förbi växeln in till spår 9 och sen backar vi till vår parkeringsplats. Loket och vagnarna tillsammans är 150 meter. Så det är alldeles för dålig sikt för föraren när man backar. Vår ombordansvariga har därför placerat sig längst bak och kommer att agera signalgivare. Det är den här växeln vi ska förbi, så när sista vagnen har passerat kan vi stanna och byta riktning. Föraren och signalgivaren har telefonkontakt, så signalgivaren kommer att instruera föraren hur han ska köra. Till att börja med så kommer signalgivaren att säga till när det är dags att stanna, och sedan kommer signalgivaren att kontrollera så dvärgsignalen visar rörelse tillåten. Nu backar vi in mot spår 9 och signalgivaren håller koll på signaler, växlar och eventuella hinder. Sista vagnen är lite udda. Det är en manövervagn som bara finns i 3 exemplar. Den har en förarhytt i ena änden som kan användas för att fjärrstyra ett lok. Tanken är att spara tid och spårkapacitet genom att på så vis slippa köra runt med loket. Men idag används dessa vagnar inte längre som manövervagnar utan bara som vanliga vagnar, med den komplikationen att de måste gå sist eller först eftersom man inte kan gå igenom förarhytten till nästa vagn. När vagnarna stått still en stund går de automatiskt ner i sparläge. Belysningen släcks, ventilationen stannar och värmen ställs in på 12 grader. Nu har vi kommit fram. Här ska tåget stå i natt. Bara att sätta till parkeringsbromsen och gå hem. Tack för att ni tittat.